Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag så blir det tyvärr ingen livestream. Jag är på jobbet hela förmiddag och dag, så att det blir bara ett vanligt game helt enkelt. Men jag tycker det är ett bra game, det är roligt game tillsammans med Jumbo och Timmeling. Så att ni får bara njuta av detta. Glöm inte att lämna en tumme upp, glöm inte att prenumerera om ni är nya. Ni är bästa allihopa, så ha det gott, hej! Oh, nej, en plinga på min dörr. Nej. Oh, sitter med dubbel OS. Dubbel OS. Det är många i tornet. Har ni med här på åker borta timme eller? Folk med, ja. Ser ju inga. De har sett mig däremot. Folk med mig. På mig. Ja, på dig. Eller oh. Vad du stil? Jag träffade många gånger, vet du. Det är en här inne också, innanför den här vägen. Yes, sir. Så var det ju det här med att ladda om sina vapen. Fick han. De snipar er från Porta Fortet. Ja, vet det. Du har inga heads eller? Jo, en sån. Tack. Om det ens hjälper. Kommer det göra. En är vit i tornet. Jag vågar inte springa så där uppe. Jag ser att sitter där uppe. Det ligger bandage här i... Vad heter det? Typ parken. Vid Tim. Ja. De behöver Jås nu. En är knockad. En till här borta. HSA. Nej, det är en uppe! Fan, det fattade inte jag. Kan du gömma dig? Ja, det kan jag. Och ni hinner resa om ni kommer. Ja, han skulle gå med nu ändå så. Kom, Jumbo! Ja, I need you, man! Ja, därför frågade jag om du kunde gömma dig. Åh, han är HSA två gånger! Ja, den andra är också HSA. Han kommer är mot dig, Tim. Är de uppe i portfolket eller? Till höger, Tim. Uppe vid trät. Han är vit. Han gick in i tornet. Ja. Han är ute på framsidan. Nice, vilken jävla klinger du la. Utan att du visste om det, typ. Visste om. De var ju kalkylerat. Ja, det var det. Ja, det var B-fart. Det fattar inte jag. Nu kan jag vara vils. Jag har bandage. Det ligger en slurp uppe vid trappen där över er typ. På framsidan. Den kan jag då. Åh, tack Tim! Nej! Nej, jag vill inte ha den. Du kan ta den. Det var det jag gjorde. Det var därför jag visste att jag kunde ta den. Åh, fick jag ta den? Ja! Oj. Du vet, jag tar pumpen här och minisar istället. Men vill du ha? Hur många minis? Hur många minis? Tre är det väl va, när man plockar upp dem? Ja, det brukar vara det standard va? Du hinner en till. Ja, nej, jag avslår. Jag tar väl skaren här då som ingen vill ha. Nej, du vet, jag har redan en så. Ja, då så. Då är det ju hur lugnt som helst för din del. Oh shit. De där rörande sakerna. Ja, jag blir rädd för dem varenda gång alltså. De är skitirriterande. Sönder de av det.
Förresten, hade inte den här killen granat? Jo, jag har tog tre stycken där. Okay. Vill du ha dem här? Nej, det var bara att jag hade slått Edith. Ja, men du kan ta tre om du vill ha. Alltså. Nej, lugnt. Alrighty. Vi ska inte bråka om det här nu, Joss. Du söker på att du inte ska ha! Ingen rift då. Ska vi hämta bilen? Ja, bara gå. Ja. Kom, jag springer. Ni hittar säkert folk innan jag kommer med bilen. Oh shit, ligger jag på 5 kills. Hur många har du, Jumbo? 2. Ja, jag med. Det är rätt bra start då. Jag är plepp. Jag har bara 2. Jag med. Plepp squad. Japp. Wait on me. No, I won't. Åh, oh, en kista här inne. Är det någon som har mini som kan släppa? Jag har 2. Lägger till det här då. Låt plebben ta dem om han kommer behöva dem. Nej, säg inte det för jag kommer nog ta alla tillbaka. Men fråga inte efter dem för då är de slut. Ja, det är sant. Är folk precis framför oss? West? Bakom berget nu. Här borta, de springer i skogen. Ja, 2 va? Eller? Okej, jag sköt inte på dem, men... Jag har träffat båda 2 jättemycket. Träffade en minus 75. Ja, jag såg det. Jag träffade han en gång till med. Eller 78 om han ska vara. Och en gång till. Han har nog 1 HP kvar. Alltså, de fortsatte ju bara springa. Ja, vad gör de? Jag vet inte var han tog vägen här som hade röda kläder. Badvakten. Hur har de med spöken? Är de där nu? Ja, nej, i skogen så är ja. Spöke i skogen. Nej, jag sa han bortanför skogen. Ja, jag har någon ägne. Ja, jag ser badvakten i skogen. 2 ägne. Använd dina granater då. Jag ser dem inte här på. Knockan. En till, en till. De var bara knockade, eller? Ja. Oh. Någon är spöke. Kom fram, tror jag. Men vad? Vi går på 4 minus. Close, close. Close. Nice. Jag skulle behöva heals. Ja, men jag hade gått på 4 minus där borta. Där nu. Ja, jag tar... Ah, nice. Någon som har raketer? Jag har nog. Nope. Tack. Fan, jag har inte varit beredd på att du skulle vara så nära. Kom från ingenstans bara. Hallå. Nu jävlar ska vi köra minigun med boys. Jag har lite minisle i oss. Ja, okej okay då. Vi måste dra. Plebben tog inte en skada. Nej, det är bra jobbat. Plebb. Jag har ju plebbvapen nu.
Vilket är det då? Ja, det var inte i närheten. Nej, du började... Jag vände mig om och tog fram den. Behöver du vifta med den? Japp. Du ska nog drink this big shield. Ja. Jag har också ett redigt pleb-vapen, Jumbo. Har du? Hör du? Jag såg ett torn där uppe borta, var därför jag började bygga. Jag tittade på det. Jag tänkte det, wow, såg de mig så fort. Jag tänkte du skulle höra vilket vapen då. För mig är det som en drowngun här borta. Det här är vapnet just. Ja just det, jag har detta. Ja, jag hörde det. Kommer du team? Jag kommer. Kommer. Team för fan min. Josef sätter sköld, han blir helt tyst, springer mot den. Ahe. Nej, jag har inte sett. Ahe. Där ligger jag på framsidan. Ja, se där. Det är min minis. Jag kan hålla miserna. Det har varit fight på andra sidan nu. Ska vi våga oss ner? Nej, det är nog det stället jag hatar mest på hela kartan. Jag vet. Det kommer alltid ett eller två till när man är ner typ. Ja. Vi bara gena jämte. Jag slår vara om att det är två team som ser oss nu. Säkert. Alltså jag saknar det gamla stället som var här. Ja, med bara tre stycken. Ja, typ som de här nere var det. Ja. Här. Jag saknar någonting som låg där. Jag sprang ju bara rätt igenom. Där markerade. Vad var det där? Låt inte ha den där fabrikerna där som du alltid jo, skulle landa ja, ja. Vid. Ja, ja. Ja, oh, gud, jag saknar dem. Jag saknar det som var här innan. Vi har en jump här vid dem. Nej, det spelar ingen roll för det är fel. Anarchy. Folk som kommer från Dusty borta till vänster. Typ en gång. Hon skrämde mig med den grapplen. Och någon heavy bullet. Okej, han får fight med någon annan, med något annat team. Får jag skjuta, sir? Jag hörde ändå. Och precis den skulle. Ja yeah, boy! Hallå ja. Och så börjar de andra skjuta på det andra teamet. Vad tråkigt. Nej. Vem sköt sönder mitt grä? Nej, han slog sönder det samtidigt. Gjorde som han det? Faktiskt. Jag gick bara in för att jag skulle träffa. Ja, jag vet. Sorry. Jag träffade den typ en gång, sen kom han spola. Fick en. Är de där uppe där byggt eller? Tror det. Ligger guldskar här nere. Kommer. De är inte kvar där uppe va? Var låg guldskaren? Ge mig bolten. Jaha, var det din? Jaha. De är borta här ju. Jag är inte här länge. De är borta. Vart sprang dem? Jag vet inte. Jag vill ha dem! Jag vill skjuta på dem! Ge tillbaka dem! Någon som har raketer? Jag kan kolla. Ja, då, fyra i alla fall. Sex. Ja, se igen. Det är 105. Ja. Jumbo var stack direkt. Han löper på killsen. Jag stannar inte. Jag bara tre. De är här, innanför precis här.
Kom ut i andra ögon. Ja, jag vet, han är minus 100. Han var själv. Nej, det var han inte alls. Det är ett annat team. Nej, det är inte en squad som gömmer sig ju. En knockar. Åh, du grabbade mig! Nej, gjorde jag. Jo, du grabbade på mitt huvud. Han är låg, han är ett HP. Ett är han uppe eller? Ja, det är han. Nice. Fick han, fick han. Akta köp. Ja. Jag har minus 10 med dig. Jag tar Shanghai. Varför ska jag ha den här? Jag fick ju bara skjuta med den här. Jag får ju aldrig några kills. Den känns onödig alltså. Nu har jag den, så nu ska jag ha den hela matchen bara för det. Jag tänker, väger jag att plocka upp den här båten? Jaha, du tog de minisarna. Har ni rock? Nej, just det, du har rocket. Nej, jag tog ju min. Du tog en shine, väger. Jag vet. Lugnt. Lugnt. Deras rocket var bättre än min. Här är ju en. Två stycken, tre stycken, southeast. En är vit. En knockad. Nice. Snyggt. Och träffar. Vad gjorde du? Jag var uppe på månen och vände. Ingen kvar här va? Här, gå här. Jo, jag hörde någon. Ett OBS. Snyggt. En kvar boys! Och här sitter och gömmer sig. I det här Heightly-game gör du? Ja, på det. Tveksamt. Jag har 10. Har du det? Ja. Jag har ändå 7. Jag har bara 5. Jag har bara lekt med den där. Ja. Det är ändå rätt bra med kills. 22 väl? Ja. Jag vet att han sitter och trycker någonstans ner vid containern. Ja, det gör han ju säkert. Ska vi försöka något med han eller ska vi bara ha igen? Bero på om vilket skin han har. Allting har med skinnen att göra, Jos. Ja, det är sant. Jag hade glömt det. Han lär ju vara här nere, eller? Jag ska bygga till maxhöjd. Och launch för det. Gör det så. I'm a sick fuck. Nu var de att ha sitt i lastbilen här. Ja, antingen det eller som sagt någonstans inne i den här. Oh shit, kolla hur mycket jag är eller? Jag ska skjuta ner dig. Tänk inte tank. Satt inte i lastbilen. Gjorde han inte det? Nej. Nej. Är han vid containern så måste han komma upp nu va? Jag kan försöka trappa in först innan vi dödar han. Jag kan med gå på trappa om du. Åh, oh, jag ser. Vänta, låt mig trappa. Han är i buske. Han är. Jag alltså. Kan trappa han. Jag har kvar det i kymenet faktiskt fortfarande. Ge den till Jumbo i så fall. Oh shit! Nej, det är redan för sent. Vänta. Tyvärr, ja. Jag försökte skjuta sönder dina traps. Förlåt, Jumbo. Förlåt, du hade alltid i världen och inte göra det. Ja, eller hur? Jag känner mig som ett proffs varje gång. Vad hade vi? 23 kills, va? Nej, jag vet inte, jag hade bara 5. Ja, men 23 i alla fall tillsammans.